När vi dricker rosévin så dricker vi ofta vin från Frankrike och helst ifrån distriktet Provence. Men rosévin ifrån många distrikt och världsdelar kan vara världsklass. Och ett rosévin som många svenskar gillar och som jag också gillar kommer från Sydafrika. Producenten Mulder Bosch, klassiker, praktisk skruvkork, gjort på 100% Cabernet Sauvignon, vilket ger lite mer tryck i vinet, lite mer struktur. Fortfarande väldigt vacker kulör, inte alls för mörk och helt torrt. 3 gram socker, precis som det ska vara. Här har vi svarta vinbär och örter och lite rosa persika. Fantastiskt vin som sällskapsdryck, men också jättegott till mat. En grillad kyckling, en sallad med lite vinägrett på. Hörrni, det låter väl gott. Skål!